Ja, hörni. Jag vet fortfarande inte riktigt vad som hände. Men jag vet att det hände. Vad hände? Ja, men cirkus. Vilken urladdning skulle jag säga. Och nu är det några dagar sedan vi la upp en video. Men det är ju för att vi helt enkelt har varit upptagna med att sälja ut 2 cirkus. Jag skulle säga vi också. Det är väldigt fint. Jag känner kanske inte att jag har gjort så mycket. Okej, jag. Du försöker vara ödmjuk här. Ja, det gillar jag. Ja, nej men hur mår du, Muffan? Muffan mår bra. Hur mår Muffen? Välkomna tillbaka! Kul att se er, kul att se oss. Tack så mycket. Här sitter vi och firar succén från cirkus helt enkelt. Jag dricker vin, ni dricker Coca-Cola. Vi har haft intensiva veckor. Det började ju med rep för 2 veckor sedan. Sätta ihop det här bandet då. Och vi repade, vi körde setet. Det var som att vi hade giggat, vad var det jag sa, 7 gånger innan vi ens körde första gigget. Och sen så hade vi en liten helg där vi tog ett break och då gjorde vi inte ett skit. Och sen så var det ju gig då, premiär. Första gången med det här bandet, utsålt cirkus. Alltså, vad hände? Ja, vad hände? Det konstiga är att det gick så fort, fast det ändå var väldigt långa dagar. Alltså, det hände ju saker hela tiden. Som du frågade nu, så har du filmat någonting från de här dagarna? Och jag sa nej. För att det hände saker hela tiden. Jag vet. Jag var ju inne i min zon då, som jag behöver gå in i ibland när jag ska göra mitt jobb. Så jag kände bara att jag sket i allt och fokuserade på gigget. Ja. Men jag kommer ihåg när, vi kan gå tillbaka faktiskt och prata om hur det här ens blev till. Jag satt alltså, var det i november? Ja. Jag satt i november och jobbade med den här plattan då, som heter Bad Bones, som också har släppts nu. Nu ska jag ta en klunk här för jag ska fira lite. Skål för mig. Ja, men biljetterna släpptes någon gång förra året i alla fall. När biljetterna släpptes i alla fall, då hade jag suttit i ett möte med min manager och agent, och så hade vi pratat lite så här, men var ska vi lägga det första giget? Och jag hade vid något svagt tillfälle sagt cirkus. Varpå jag direkt efter att de orden lämnade min mun, så kände jag bara så här att det där skulle jag inte ha sagt. Det kändes bara som att det var ett väldigt stort kliv nu när jag lanserar solokarriären. Och man vet aldrig riktigt hur det är så här. Visst, jag har gjort hit, jag har gjort Skid Row, Michael Schenker, jag har gjort det här ett tag nu. Men det känns som att det börjar nu och det är nytt. Och då vet man inte vad man ska förvänta sig. Och biljetterna sålde slut på rekordtid. Och då satt jag här hemma och tänkte, vad fan är det som händer? Det gjorde nog du också. Ja, men det gjorde jag. Och framförallt när, så här, var det Peter, eller var det managern, eller vad var det? Det var någon som bara, men ska vi köra en dag till? Ja, och jag bara exakt. så här, men då började direkt min så här analytiska ninni komma fram. Ja, men nu har det ändå sålt slut en kväll liksom. Fan, tänk om det inte säljer slut kväll 2. Blir det dåligt då istället? Ja, man har ju alltid den här svenska liksom, på något sätt, nej men inte ska jag. Men den har man ju i sig, fan man är svensk skulle jag säga. Men sen så känner jag också att jag har en del i mig som är så här, jo det ska jag fan. Och sen, men det som jag tyckte var obehagligt där och då, det var, jag kommer ihåg att jag mässade med Susanne som jobbar på Playground, som skivbolaget. Så hon frågade så här, vad gör du? Jag dricker öl, för jag har precis klickat ja till att släppa biljetter till dag 2 på cirkus. Jag kände att då behövde jag en liten ölboost för att våga göra det. Men de gick ännu fortare. Det roliga där och då var att jag hade inget band och jag hade ingen platta. Så att det var ju verkligen så här, okej, det här är tidslinjen. Jag ska fan ha ut den här jävla plattjäveln innan cirkus. Vilken fredag är det innan? Okej, 22 maj, kanon. 22 maj ska plattan ut. Så får man börja jobba baklänges då. Okej, när behöver plattan vara levererad? Bla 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 bla. Sen var det fan bara att gasa. Jaha, vilka ska vara i bandet? Ja, just det, precis. Ja, men de där grabbarna är ganska sköna. Och jag ville bygga ett gäng som är jävligt kul att åka ut med. Människor som jag trivs med, som har varit ute tidigare. Och jag tycker fan att jag lyckades. Men det var lite verkligen så här, nu är det bara att åka. Fast det är också så lite story of your life. Det är lite så här, du är glad i typ 10 minuter när du har sålt slut de här cirkusarna. Då är det lite så här, nu ska vi ta en bärs och fira. Och sen bara, helvete, jag har inget band. Och sen så bara, shit, det är ändå ganska kort om tid. Just jag har ingen platta. Det direkt börjar lite så här, kortvarig lycka och sen bara rå ångest. Ja, men det är inte ändå ångest är det väl inte? Ja, men, jo, men ändå. Det är det faktiskt. Det är bränsle.
för att få saker gjort. Jag behöver ibland bara sätta mig i en situation där jag säger hur fan ska jag lösa? Okej, varje gång. För det är också så här, sen blev du lite så nöjd med att säga, men det är ganska lång tid kvar. Ja. Och sen kom vi till ett läge där jag sa, shit Erik, det där ska vara levererat om typ 1 månad. Och då fick ju du så här superångest. Sluta säga så till mig! Jag vet inte det. Fick jag det? Ja, du var jättearg. Var jag? Ja. Du får inte säga så, det blir värre. Jag glömmer saker också. Men jag är inte så långvarig, eller vad heter det? Långsiktig. Långvarig inte heller. Jag är ganska långvarig. Jag är ganska långvarig. Ja. Jag är inte så långsiktig. Försöker du säga långsint? Ja, det är det jag försöker säga. Jag är fortfarande trött. Långsint är jag inte. Nej, men jag tror att så här, du är lite av en person som så här, nu drar en helt annan parallell. Men du är en sån här person som inte pluggar till ett prov, utan du sitter ju kvällen innan och har panik över att det här kommer hända och så någonstans lyckas du. Men det löser sig. Ja. Det löste sig, eller hur? Det blev fan ni som var på cirkus. Vad tyckte ni? Det blev väl ganska bra, eller? Säg inget annat än att det blev bra nu. Men det säger också någonting om vad fan är den lagen heter? Heter den Parkinsons lag, tror jag den heter. Vad är det nu då? Nej, jag vet inte. Det är varför jag vet inte vad det här är, men det kan vara jättekul. Nej, men Parkinsons lag är, jag tror att det är att den tid som du avsätter för att få någonting, vad fan är jag så jävla svart på fingrarna för? Fan kommer det ifrån? Ja, skitsamma. Den tid du avsätter för att få någonting gjort, det är den tid det kommer ta. Så att, men om du ger dig själv en månad, då kan du göra det på en månad. Jag gav mig själv november till maj. Plattan ute, bandet ihopsatt. Jag påsatt. Nej, jag ska. Det blev två fina konserter på cirkus. En bra start på det här. Du fick ta hela familjepusslet. Det är lugnt. Vi hade ju alltså med, när vi åkte till cirkus hade vi ju med då Adrian. Och sen så hade vi ju också med Dexter. För vi insåg ju typ dagen innan att så här, ja, men alla som vi känner som kan vara hundvakt in på cirkus. Ja, exakt. Så vi måste ha med hunden. Ja, alla som normalt hjälper oss med livspusslet, de är ju på gigget. Så hur fan gör vi? Ja, men hunden fick ju vara med typ lite backstage och sen bodde vi på hotellet bredvid där. Och det blev ju bra. Men du fick ju springa emellan och så hade du Adrian där. Och Adrian fick inte vara ute i lokalen för det var 13-årsgräns. Och då, ja, det var lite för dig att rodda med. Helt klart. Du var ju liksom, vad ska man säga, livspusselmanager skulle man kunna säga. Det är väl som vanligt ungefär skulle jag väl ändå vilja påstå. Men alltså det var ju en rolig venue att vara livspusselmanager på. Jag älskar ju alla i typ crewet och bandet. Alltså det var ju så härlig vibe. Off och på, jag på säga scenen, inte för det var så mycket på scen. Men liksom hela auran runt var så du är ju svart i pannan nu. Vad gör du? Men jag vet inte. Men shit! Ja, men jag fattar inte vad det här är. På efterfesten, på tisdagen, så inser ju jag att det är folk som sitter och tittar på det här liksom. För folk kommer ju fram. Ja, det var ju också, ni är ju inte så van vid att folk vill ta bilder med henne. Jag tyckte det var lite kul, kände igen det från kanalen. På tal om det, klicka på subscribe och prenumerera. Om ni tittar på det här nu så gör det. Så liksom ge ni lite mer kärlek här. Jag har typ sällan fått så mycket kärlek som jag fick på den där efterfesten. När folk kommer fram. Inte bara, alltså, där man vill ta bild. Och men folk vill typ så här prata trädgård. Alltså jag bara, alltså vilket gäng. Ja, vilket gäng. Nej, men det var ju jättefina ungar. Du kan ju inte prata. Nej, jag vet. Kan du säga vad du tyckte om, vad tycker du nu i efterhand? Det har gått några dagar sen cirkus. Vart det som du trodde? Alltså jag ska faktiskt säga det att jag är ju sällan nöjd efter ett gig. För jag ser alltid saker att förbättra. Och det är klart att det finns saker att förbättra nu också. Men jag tror fan inte att det hade kunnat gå bättre. Nej. Det är så här, liksom, gänget vi har fått ihop här, crew, band. Det var så jävla skön energi. Jag tycker musiken satt, vi fick ihop det, jag tycker låtarna, jag tyckte det var intressant att se att liksom den här YouTube-världen som jag hade en vision om men som jag inte visste om det skulle funka, att den här YouTube-världen och det egna ändå funkar, att de två världarna möts live. Det tyckte jag var jävligt coolt att se och det kändes bara, jag hade så jävla kul. Jag har väl under ett tag känt, om jag ska öppna upp lite här, så har jag väl under ett tag känt att jag kanske har tappat den här riktiga glädjen till
att stå på scenen. Men nu känner jag att det är mitt eget. Och det blir så mycket mer kärlek och det betyder mer. Och det blir mer glädje i det då. Så får man göra det med kompisar och Filip som är med, som jag har känt sen gymnasiet. Som, ja, det är bara full circle och det är så jävla nice och kul. Hur är det för dig att vara på sån här gig? Det är jätteroligt att kunna vara med. Alltså, tycker jag. För du kan ju inte vara med så ofta. Nej, det är klart. Alltså, jag är ju mitt eget. Turnébuss är inte din grej liksom. Nej, helt klart inte. Nej, men och att typ så här, livet måste ju funka också. Så att även om jag tror både jag och Adrian har ju varit med ganska många gånger ändå. Framförallt kanske med, vi har varit med lite med Skid Row, vi var med lite med Michael Schenker. Jag tror att när Adrian var 6 månader så var vi med på ditt sista hit-gig som du gjorde i Göteborg. Ja, just det. Alltså vi har ändå försökt vara med, men sen är det ju också det att vi har ju satt oss, vi vill ju ha det här livet som är på landet. Vi har hus och hund och katt och växthus och allting, så att det är ju inte så att jag alltid kan vara med. Så det är väldigt roligt när man kan vara med och att man liksom kan njuta lite av att se allt, stolt över dig. Fint. Adrian är stolt över dig. Och det är kul att kunna vara med. Liksom. Adrian, han kunde ju faktiskt inte bry sig mindre. Han såg mig springa på scen, tyckte det var lite kul. Sen så skulle han sitta och spela Minecraft liksom. Ja. Så och så åt han upp cateringen. Han trivs lite för bra backstage vid catering. Han går och tar allting han vill ha och bara känner sig som hemma. Liksom. Han är van. Jag kommer ihåg på Time to Rock vid något tillfälle när han gick och bara, du vet, vill ha något kvällskäk. Och bara, jag var typ 10. Ja, vad vill han ha? Han gick till köket och han bara, vad finns det? Men då fanns ju ingen mat. Men då fixade ju köket det till honom. Det var så otroligt gulligt. Ja, jag är hungrig. Han löser det själv. Liksom. Tyckte du att giget var bra? Giget var skitbra. Det blev, alltså jag visste att det skulle bli bra. Det visste jag. Men jag visste faktiskt inte att det skulle bli så här bra som det blev. Kul. Jag tyckte det var också kul att se bandet hade roligt liksom på scenen. Det var skön vibe och det märktes i publiken, tyckte jag. Nej, nu är det ju bara så här, det är ju bara ut och gigga. Det är ju bara att kötta på och vi har de här datumen i sommar. Vi ska till Japan i november. Jag vill bara fortsätta skriva. Så att, nej men fan, cirkus, vi gjorde det. Och tack till alla som kom. Fan, vilken jävla fin kväll det blev. Jag ska bara säga det också, att det jag alltid kommer komma ihåg, tror jag. Dels cirkus i sin helhet, men andra kvällen, då var Tobias-registret på plats. Och Tobias-registret är anledningen till att jag sitter här idag. Via det registret hittade jag min donator. Och då fick jag veta precis innan att men vi är på plats. Och så skulle jag nämna det på scenen. Och jag bara bröt ihop. Det gick inte. Det blev för nära. Det blev för sårbart. Eller för sårbart kan det inte. Det blev fint. Jag satt ju och tog grejer. Ja, du gjorde det. Fan vad det jag ville höra. Jag grät i publiken. Ja, fint. Varför berättar du inte sånt för mig? Det hjälper väl inte dig? Men det som var fint för mig... Jag tycker det är fint att du delar. Jag satt ju mitt ute... Jag sitter ju framför kameran, då får man feeling och delar allt. Jag satt tillsammans med Jonas tjej rakt framför scenen liksom. Och sen så när du börjar prata om det här och sen så blir det liksom så bräckligt. Och så ser jag folk runt omkring mig som ställer sig upp och applåderar. Ja, okej. Och då var total bryt. Ja, nej, det var jävligt fint så inåt helvete. Så satt Kitty och så klappade lite på mig och jag bara... Väldigt fint. Och det är fint att den här... För jag kan ju ha en person som väcks till liv genom mig precis när jag går på scenen. Och det är den här, jag ska fucking, nu jävlar kommer jag in här och nu gör ni som jag säger. Den personen har jag genom mig. Men jag tycker att det är väldigt fint att den personen får leva bredvid den här sårbarheten också. Det kändes bara som att det blev 2 jävligt fina, bra kvällar helt enkelt. Återigen, tack för att ni kom. Hoppas ni också tyckte om gigget. Men det vet jag att ni gjorde. Nu måste vi prata om något som är viktigare, det vill säga min trädgård. För den har hamnat helt på efterkälken nu av allt det här. Jag ska prata om din trädgård. Men det jag tänkte säga är att du borde starta ett litet medlemskap på den här kanalen med din trädgård. Varför inte? Jag liksom... Det är bara för att du får panik över att prestera. Jag tror vi ska avsluta här. Så här, jag vet inte riktigt vad liksom... Vad du ska göra? Nej, men det kan vi få hjälp av. Vad ska ni posta för content? Jo, hon ska odla, hon ska visa hur det går, hon ska visa hur hon gör och sen så ska hon göra recept på det hon gör och så ska hon laga mat och så ska hon lägga ut det. Och så kan man liksom så här supporta Nina och hennes odling lite extra. Det tycker jag låter kanon. Vad tycker ni? Ja, eller hur? Det blir väl svinbra. Exakt. Alltså bara man vet att det är hobby. Alltså det är som sagt, jag har ju gjort 1000 fel i år igen. Liksom.
dödat. Men jag tror att det är väl det man vill följa. Man vill inte följa liksom, det perfekta är ju alltid skittråkigt. Fy fan vad det är tråkigt med perfekt. Alltså kolla... Nej, jag kan inte säga namnet för jag kan inte outa någon person. Men det finns vissa tv-program där allting är så jävla... så gör jag lite så här och så hänger vi den här. Och nu är det väl ändå härligt. Ja, den ska väl ändå följa med på lite. Vi har faktiskt inte bestämt det än. Nej, men ska vi... Precis. Datum i sommar. Behöver du gå in på din egen hemsida? Ja, jag kommer inte ihåg vart jag giggar. Aldrig. Jag ska till Vasa 13 juni. Oskarshamn 3 juli. Borlänge 4 juli. Så. Jag åker inte buss. Nej, då får vi fixa ett litet privatplan till det. För du vägrar ju flyga annat än business typ. Inte för att jag inte tycker om att åka buss. Jag älskar att åka buss. Men jag vill inte åka Nightline-buss med 10 grabbar. Där det finns en toalett. Man får inte bajsa på toaletten på bussen. Är det så? Nej. Jag bara vet inte. Det känns som att Adrian skulle tycka att det var spännande då. Ja, Adrian ska med på bussen. Men jag kan ta bilen själv. Ja, men sen kan jag gå på Japan, det är den största frågan. Ska ni med till Japan? Det ska vi. Ja, 4-5 november. Ja. Då så, cirkus. Tack. Nini, har du några välvalda sista att säga? Jag är så jäkla sugen på att göra fler tävlingar. Det ska vi göra. Eller hur? Kan ni inte skicka över lite förslag på tävlingar till oss så gör vi det. Hörrni, ta hand om er. Stort tack. Vi ses. Rocka. Hej hej!